Yeah.
Snacket var ju storkött med det. Ja, ja, ja! Bra! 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 Bra!
Yeah.
Säg till annars då, det är smart. Jesper, mycket snack. Ja, så det är mycket hela tiden. Ja, det är mycket snack. Kör vi, kör vi. Kom igen, stopp den! Fortsätt jobba killar! Kom igen, grubbar! Fortsätt nu, kom igen! Kom igen, grubbar! Kör, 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 kör! Ligg nära bort! Ja, ja. Snappar vi dem? Bra boll! Vi får killar, fyll på! Fylla mitten! Stocken, kom rätt, kom rätt! Vi har 30 minuter kvar att spela! Men det är så enkel! Stocken, surra! Inte ropa! Gör det, du kör alla! Ja, kom då, kom då! Säg till om du börjar bli yr eller må illa direkt. Ja, kör! Kom igen, kom igen! Hilo, vem är det? Jag vill. Varsin!
ifrån, gå ifrån. Gå ifrån, grabbe. Okej, okej. Sätt bak, grabbe! Sätt bak! Sätt bak! Sätt bak! Ali! Andra boll! Andra boll, Ali! Andra boll! Fjöt, boys! Kom med kort! Nu ska jag
lyssna! Lyssna dem lite grann! Exakt! David upp på nian! Ja, det är Kom ner, David!
Hej! Jag har boll, vi kör! Kaffe! Filip! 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 Höger. Muren.
Ja, ja, ta led! Thank you.
Kör!